Just nu är vi på min hemgård i Kaxås, långt in i djupa Jämtland. Och det här all tillverkning av Lundhags läddergodis görs. Det jag brinner för är att få använda mina händer, att få föra vidare hantverket och vara nära naturen. Det här är terapi för själen. Det som kan vara stressande dock är att det brinner under oljan och det har ju hänt att det har gått hårt på grytan. Jag heter Mikael Bengtsson och är tredje generationens lundhagare. Jag arbetar med att tillverka Lundhags läddergodis.